jag ska börja våga dejta igen. Men nu blev jag rekommenderad en dejt. En kille som ska vara jättebra. Och då tänkte jag, men det kan jag faktiskt tänka mig. Då kände jag så här, ja men då är det ju ändå någon som jag känner. Och vet att det här är en frisk, sund person. Inget psycho i alla fall. Va? Ska man ha vardag med någon ny här som ska vara här? Jag kan inte se det framför mig. Mina riktiga förhållanden har ju varit ganska turbulenta och... Ja, men de har satt sina spår i själen, skulle jag säga. Jag tror att det är en blandning att jag har blivit så sjukt bränd av de som jag verkligen har älskat. Så efter det har jag inte känt något pirr med de som jag har dejtat alls. Och när man inte känner något pirr, eller liksom, då blir det bara en börda. Och därför så tror jag att jag någonstans liksom stängde mitt hjärta för att ingen ska få göra mig illa igen och att jag vill aldrig må så dåligt igen. Så det har varit som ett skydd. Men ändå är det ju någonting i mig nu som börjar känna att men ska jag inte ändå våga öppna upp mitt hjärta och våga kasta mig ut där. Och kanske inte liksom göra det så stort och så allvarligt. Det är nu det vänder. Fösen ut. Mamma. Det här är mannen hennes vid. Skitsnygg! Nu så är det lite manlig. Är han modell eller? Ja, han jobbar som modell ibland. Han är för snygg. För att det inte ska vara det. Alltså han är så snygg. Oh my god, det här är sinnessjukt hur snygg han är. Alltså du måste göra pedikyr, manikyr, håret, du måste göra ansiktsbehandling. Alltså du måste be en stylist styla dig. Nej men han är naturkille. Han är ingen sån. Ja men du måste ha på dig liksom något vitt och beige. Alltså du vet. Åh herregud. Och så tar du en svart kappa över det. Eller en vit kappa, för fan vad snyggt. Ser man både reko, kåt och snäll ut. Han är så bra i sängen, jag ser det. Nej men gud, jag ser det, jag kände. Han är sex and the city som Samantha. Han dansken? Ja, dansken. Alltså han heter Dick. Dick. Från Danmark. När man, så när han kommer upp på hans fyrhjuling i öken och alla bara... Och man satt där själv framför tv och bara... Oh my fucking god. Ja men spännande, eller hur? Ni vet, en man som vågar inse att jag har grått hår men det är ändå snyggt. Fuck vad snygg han var. Han är Dick. Alltså han är Dick. Du måste vara så jävla redo. Alltså du måste vaxa dig. Du måste vaxa över. Jag ska äta lunch, inte ligga med honom. Men vem vet? Om man är så där snygg när man är 50, alltså då hoppar du på den människan. Alltså rakt på. Hoppas ni tyckte om klippet. Om ni vill se hela avsnittet, då är det bara att klicka här. Mm. Och om ni vill se flera klipp och prenumerera på Discovery Plus, så gör ni det. Så klickar ni här. De prenumererar det på Discovery Plus-kanalen. Det är klart du ska göra det. Gör det bara. De har en egen YouTube-kanal. Supertufft.